Vi ska ju hämta Mellis hårstylist på flygplatsen. Ett, Melina, du är brud. Vad fan ska du hämta alla flygpasser för? Och varför ska jag med? I alla fall, jag hade kunnat sola. De ska bara knäcka. Du borde ta 10 minuter. För sen, fast Farah har redan landat. Hon landar nu. Oj. Två. Vi är redan sena. Och nu ska du till naprapaten för du har så fruktansvärt ont. Alltså, du vet vart vi ska, för jag kan inte läsa kartor. Du skojar. Det är klart jag inte vet vart vi ska. Nej, men vad... Jag ser inte ens vart vi är. Jag kan inte läsa kartor. Nej, men bibs. Jaha, okej. Alltså, vad fan. Okej, vänta lite. Du är den blåa pluppen. Jag kan inte ens en gata i Stockholm, typ. Snälla. Tror jag ska kunna liksom Los Jardes? Alltså, nej. Men du har inte ens satt igång den. Navigera så blir det lättare för dig. Oh my god. Jag vill aldrig använt en sån här. Kartor är så himla dåligt gjorda. Så himla, himla dåligt gjorda. Det borde istället stå nearby 7-Eleven. Du hittar... Nej. Nearby the big McDonald's. Nej, jag kör på känsla för jag tror att jag vet vart jag ska. Okay. Jag tror att mitt lokalsinne var bättre än din kartläsning. Tänk om han skulle knäcka mig nu så att du blir förlamad. Den är jävligt seg. Nu ringer Farro. Nej, det här vågar inte jag. Du får säga att vi ska... Nej, jag kan inte prata. Jo, säg. Svara, Farro, gumman. Är du sen? Privata skäl, äga att du är sen eller ljuga. Det är bara de tre alternativen man har. Hej, Farro. Ja, men tjena, gullet. Jag landar. Ja, det är Bianca här. Hej, Humsi. Mellis är också här. Du... Jag gillar inte att ljuga. Nej, sanning vara längst. Hej, jag har landat. Du har landat, ja. Ja, vi är på väg. Här är hon dötrött, har flygit, stått och väntat i 48 minuter säkert. Så ska vi ljuga. Nej! Nej! Där går min gräns. Det är lite köer. Det är lite köer. För att oftast brukar det ta typ 45 minuter ut. Inget stress, hjärtat. Jag tar en kaffe och en drink. Du kommer när du kommer, Emily. Okej, vi skyndar oss då. En timme har jag väntat på er. Vet ni det? En timme. Bruden kommer att hämta dig. Var bara glad. Sätt dig, Farro. På riktigt, vad har ni gjort? Vi körde fel och sen var det kö. Nej, men på riktigt, ljug inte vad ni gjort. Vi körde fel och sen var det kö. Varför ljuger du för? Okej, jag kan inte ljuga. Nej. Jag var kiropraktor när du ringde och hon fika. Nej, men jag var tvungen. Gulligt. Här kom vi hela vägen från Sverige. Jag var verkligen tvungen. Hej allihopa. Tyckte ni om detta klipp? Klart de gjorde. Ja, det är klart att de gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka... Där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.